Välkommen till Marks husbyggarskola del 3. Idag så ska vi ha plattriktningskurs. Läran om hur man riktar plattor. Plattor. Dels behöver vi ett visst antal verktyg. Vattenpass. Diverse andra konstiga plattor. Diverse konstiga plattor. Det sista och det mest viktiga redskapet för din plattriktnings kurs, egenskap, grej, det är själva plattriktaren. Då måste man engagera någon snäll vän som kan svetsa. Det är bra. Sen ber du dem svetsa en... Alltså det här håret ser inte bra ut. Sen ber du dem svetsa en plattriktare. Den ser ut så här. Arg! Den här har blivit lite böjd här. Den är inte så bra kvalitet kanske. Men jag älskar det ändå, David. Då var det dags att kolla plattan. Vi måste titta så att den är i våg. Nej, inte i våg. Jättemycket glipa. Det här går inte. Det är flera millimeter. Hur ska det här bli? Huset kommer ramla ner. Men sjunka genom jorden. Nu har vi isolerat vårt plattproblem. Ska vi sätta igång och rikta då? Ni kommer mest. Det kommer bli fint. Jag har alltid tänkt på att jag hoppas att inte någon går förbi och kollar mig. Det skulle, då kommer folk tycka man dum i huvudet. Mer än vad de redan tycker. Skitjobbigt ju. Frukten av ens arbete. Liksom man bara kollar på det här. Och... Ibland när jag kollar på, på mitt arbete och tycker att jag har gjort det bra så tänker jag så här bara. What a fancy guy. That is so awesome. Everything is awesome. Everything is awesome. Everything is awesome. Everything is awesome.